Okej, får vi höra en recension nu? Svensk poesi, vad är... Hur är det? Man kan säga, om man ska, som jag sagt tidigare, men det är mitt standarduttryck, men det sammanfattar ganska bra vad vi tycker då. Det, eller man kan säga, ja, att vi, jag tar hellre en cyankaliumkapsel än att läsa en modern svensk diktsamling eller roman. Nu när vi väl har fått chansen då, när nu är vi, jag har vi lyckats om man säger så någorlunda, men nu kommer de aldrig bli av med oss. Ja. Det är det som retar recensenterna också, för de vet det att de här typerna, de får vi dras med nu.